Nu ska jag hålla käft. Jadå killar! De är många, så det här gäller att inte fastna någonstans. Se om det är någon som vågar välja att dra upp farten. Den killen med Harry från Hammarby på innebanan väljer att dra iväg. Men han har Alexej Pirgohola-Sett från... Bra, kom igen nu! Jadå killar! ...väljer att gå upp när det är efter sådana meter löpande. Och i tjejernas höjdhopp, fickor 12, så har vi några som har klarat 1,41. Emma Nyman-Benzett har klarat, samt Cecilia Holmberg första omgången. Men det är fortfarande tre som har chansen att klara 1,41. Och där klarar faktiskt Maja Styrefors 1,41 och hon går vidare till nästa höjd. Alexej från Eskilstuna med efternamn Pirkolisade, om det nu uttalas rätt. Det är han som drar när det är 400 meter kvar, klockringning. Se om han har sparat krafterna rätt, Alexej. Det är många om det här. Det här kan bli riktig kubbning på slutet. 300 meter kvar. Jag tror att det är Akil och Harry som... Jadå killar! Kom igen nu! Ja, det är fortfarande långt ifrån avgjort. Det här kan ske mycket omkastningar på slutet. Nu är även Huddinges direkt på väg upp där borta och Vita Ärla vinnet. Men det är Akile med Harry som har ledningen på väg in på ett upploppet. Men han utmanas nu framförallt av Robin Johansson från Ärla. Men Akile, han har faktiskt kvar kraften. Även om det blir tunga ben på slutet så tar han hem det där loppet. Och så tvåa till slut blir Mohammed Lokili från linjen. Vad stannar klockan på det? 1.56 och 38.